Vi är ett av de största brunnsföretagen i Norden och vi erbjuder totalservice inom geenergi, energiborrning, brunnsborrning och entreprenadborrning. Bland våra kunder finns fastighetsägare, BRF:er och värmepumpsåterförsäljare. Äntligen så fanns det en bil på marknaden som kunde leverera 40 mil. Då var det bara att slå till. När jag fick provköra ID.Buzzen så överraskades jag av komforten och räckvidden. Och räckvidden är helt avgörande för mig. 40 mil på en laddning är perfekt. Det räcker för en vecka. Vi strävar helhjärtat mot nollutsläpp som företag. Och med tanke på att vi utför en tjänst som leder till förnyelsebar energi så är miljötänket centralt för vår verksamhet. För mig är ekonomin viktig och totalkostnaden är lägre att ladda en elbil än att tanka diesel. Det här är vår första elbil, men vår ambition är att byta ut alla dieseldrivna lätta lastbilar i företaget till eldrivet. Den här bilen kommer vi använda till att serva borrarna med utrustning och material. Bilen funkar även som reklampelare eftersom den snurrar runt hela länet hela tiden. Jag hade ju redan bestämt mig för att köpa bilen, men tack vare ME-avtalet gjorde ju saken ännu bättre. ID.Buzz är otroligt pigg och ergonomisk. Interiören är helt ny. Man får ett väldigt skönt djup. Man får en skön körkänsla. Jag älskar designen på bilen. Jag gillar den där retro-looken. Den är cool. Att vi har köpt vår första elbil ingår i vår nollvision. Vårt långsiktiga mål är att hela vår bil- och maskinpark ska ha nollutsläpp. Men dit är det rätt långt kvar.